Hej, Kristoffer från Polymarin här. I samband med vår digitala båtmässa så har vi träffat initiativet Clean Sea, som är ett gäng unga, drivna och mycket engagerade människor som städar upp längs västkustens stränder. Här får ni se hur det ser ut. Så, det här säger jag välkomna Lukas och Mikaela från Clean Sea till mycket, en liten pratstund här på den virtuella båtmässan från Poly. Välkomna. Yes. Ja. Okej. Okay. Tänk om jag skulle säga att 1 kilo plast är tillräckligt för att döda en val i havet. Mm. 1 kilo plast är tillräckligt för att döda en val i havet. Mm. Jag heter Mikaela. Och jag heter Lukas. Vi två är tvillingar och vi har spenderat våra somrar sedan vi var små på västkusten. Och vi har gått på promenader med familjen längs den vackra kustlinjen. Vi har fiskat efter krabbor, musslor och makrill. Vi har dykt för att se det underliga och fantastiska djurlivet. Mm. Och badat i det svalkande havet. Jag och Mikaela har otroligt många fina minnen från havet. Mm. Och vi älskar verkligen kusten och havet nu. Och vi vill ju också såklart att våra barn och barnbarn i framtiden ska få uppleva havet precis som vi har fått. Och så att de kan få lika fina minnen i framtiden. Mm. Tyvärr så kommer inte detta gratis. Just nu spolar vi upp lika mycket plast på Bohuskusten som 5 fyllda badkar med plast. Varje timme, varje dag, året om. Mm. Och studier visar att om i bara 30 år kommer att finnas mer plast i havet än det kommer att finnas fisk. Mm. Mer plast än fisk. Det går inte ens att tänka sig. Nej, det är galet där. Och redan idag så har 90% av alla havsfåglar plast i magen med ett genomsnitt på 33 plastbitar per fågel i Nordsjön. Mm. Och miljontals havsfåglar som sköldpaddor, valar, sälar och delfiner dör varje år på grund av just den här havsplasten. Mm. Det här vill vi göra någonting åt. Mm. Och därför startade vi företaget Clean Sea. Med målet om att skapa ett renare hav och en bättre framtid för marina djurliv. Mm. För att nästa framtida generationer också ska kunna njuta och uppleva havet som vi har gjort. Mm. Och därför tar vi bort plast från havet. Genom att vi gör både strandstädningar och kuststädningar. Men också genom att vi plockar skräp från ytan i populära hamnar. Och också genom att vi dyker ner på botten. Och plockar plast från havsbotten. Mm. Vi är nu idag 6 personer inom Clean Sea. Vi har gjort totalt 128 stycken cleanups längs västkusten. Och tagit bort plast och annat skräp från 183 stycken vikar och sträckor kustlinje på västkusten. Och totalt sett så har vi nu fått upp 10 441 kilo plast och annat skräp från havet. Mm. Vilket vi är mycket stolta och glada över. Och vårt mål är nu att nå 20 000 kilo. Mm. Mm. Och det här finansierar vi genom att vi säljer våra Clean Sea armband. Och för varje armband som vi säljer plockar vi upp 1 kilo plast från havet. Mm. Mm. Det är kort om Clean Sea och vad vi gör. Ja, tack så hemskt mycket. Mm. Ja, jag vet inte var jag ska börja. Det är helt sjukt, ska jag säga. Ja, det är en galen situation här. Ja, det. Och jag är imponerad av er, verkligen. Ja, jag tycker ni gör något helt fantastiskt. Men jag tänker, vi fick in ett gäng frågor från våra följare på Polymarin. Ja, och vi såg det. Jag har svarat på en del i presentationen, så tänker jag att vi kör lite och så bryter vi ner lite. Självklart, ja. Självklart. Då är första frågan, var håller ni hus? Var utgår ni ifrån? Ja, jag och Mikaela har ju växt upp i Sotenäs kommun. Eller ja, spenderar somrarna i Sotenäs kommun. Mm. Vi kommer från Örebro, men det är där vi har varit på somrarna med familjen. Och det är där vi började utgå ifrån. För det var där vi såg att det fanns mycket plast från början när vi gick längs kustlinjen. Mycket vid Ramsvik var det, Ramsvikslandet som ligger utanför Sotekanalen. Okej. Okay. Så där började vi utgå från. Men sen så har vi spridit oss längs hela Bohuslänskusten och ända ner i norra Halland har vi hittat en hel del plast också. Ja. Så nu gör vi cleanups på
ja, säg norra halvan av västkusten. Bohuslän och sen en del av Halland också. Och nu är vi också, nu har vi ju två till cleanup team utöver mig och Michaela. Så vi är sex personer totalt sett. Och två av dem, eller två personer utgår ifrån Göteborg och två utgår från Uddevalla. Och på så sätt kan vi täcka en ännu större del av kustlinjen också. Just det. Mm. Hur ofta är ni ute? Oj, vi har som sagt, vi har hållit på nu i 1,5 år drygt, och vi har gjort 128 cleanups. Ja. Så det blir ju snittet totalt sett över den tiden har ju varit, ja, så en cleanup var fjärde dag kanske. Något sånt. Och i varje cleanup så, det är fler platser som vi har städat än vi har gjort cleanups. Så i en cleanup så räknar vi in då flera olika vikar. Ja. Kan ja, det vara. Ibland är det en, men ibland är det flera. Ja, precis. Okay. Sen, men nu, just nu så gör vi fler än vi gjorde i början. Så vi har ju ökat, i början var det inte lika ofta, och sen så har vi kunnat öka antalet cleanups stadigt. Okej. Har ni detta som heltidsjobb båda två, eller? Ja, precis. Jag och Michaela jobbar fulltid med det här. Ja. Och sen så, men vi jobbar ju mest med de delarna som är att utveckla företaget, till exempel sälja armband för att få in resurser och ja, utveckla företag, så kan vi göra ännu större skillnad i framtiden. Delvis för att vi fortfarande bor hemma i Örebro. Och nu har vi även cleanup team som sköter den delen, att ta upp skräphavet. Men de cleanup teamen jobbar ju på deltid då. Ja, just det. Eftersom vi inte gör cleanup riktigt varje dag. Nej, jag förstår det. Mm. Men ni är ute året runt. Ja, året runt. Ja, men det funkar bra. Det kommer till och med in, vi märker att det kommer in mer plast på vintern än vad det gör på sommaren på grund av vinterstormarna som tar in en hel del. Ja. Så vi märker direkt när det har varit en stor storm, så märker vi att det är fullt med plast i många vikar. Och om man inte tar bort det så åker det ut i havet igen. Ja, så att, efter att det varit stormar, efter att det varit dåligt väder, då, det är bra dagar att åka. Hur länge hade ni hållit på? Ja, vi började som sagt för 1,5 år sedan som jag och Michaela har drivit det här på fulltid. Innan det så var vi UF-företag. Men då var det ju som en del av gymnasieutbildningen som vi körde. Okay. Men 1,5 år sedan startade vi det på fulltid, jag och Michaela. Kan alla vara med och delta? Ja, självklart. Ja. Alla som vill vara med och göra skillnad för havet är såklart välkomna. Vi anordnar ju en del cleanups organiserat, så att de som vill får vara med. Mycket mer på somrarna då än vintern har vi gjort det. Eftersom det brukar vara mer engagemang på sommaren och fler som vill vara med då. Men självklart, alla som vill vara med och göra skillnad för havet, det är självklart för alla vara med. Det är bara fantastiskt att fler vill hjälpa till. Och det har varit många som har velat göra det också. Vi har haft med över 100 personer på cleanups som vi har organiserat. Hur stöttar man er? Ja, det finns ju flera sätt att göra det. Som sagt så berättade vi om armbanden. Att det är vårt sätt att finansiera hela CleanSea-projektet. Och vi tar bort 1 kilo plast ur havet för varje armband som vi säljer. Och därmed kan man ju ta bort 1 kilo skräp ur havet själv, oavsett vart man är i världen, genom att köpa ett armband. Och det är ju som sagt tillräckligt för att göra stor skillnad. Utöver det så kan man vara med på våra cleanups som vi organiserar. Och kommer göra mer inför våren och sommaren. Men annars så kan man stötta oss på sociala medier. Vi lägger ut hela tiden om våra cleanups och om projektet nästan varje dag. Gör vi inlägg och stöttar oss där. Hjälper vi oss att sprida budskapet. Sprida budskapet om plast och vilket problem det är och hur vi kan göra någonting åt det. Ja, absolut. Det finns många sätt att stötta. Ja, jag tänker på tal om just spridning. Nu var inte detta en förberedd fråga, men just om ni kan berätta lite mer om samarbete med Petter. Ja, just det. Det är jättekul. Ja. Vi försöker samarbeta med influencers. Gör vi. För att sprida CleanSea-projektet och nå ut och såklart även sälja armband. Och det var ett samarbete som Michaela fick in. Ja, det var egentligen en annan influencer som jag först kontaktade. Michaela Fröstad.
Och vi gjorde ett samarbete. Och vi älskar ju att samarbeta med influencers. Det är jättekul att sprida egentligen vårt budskap. Och de brukar älska att vilja berätta om oss. För att hjälpa havet egentligen. För att plocka upp fiskar i havet. Och efter att vi hade gjort samarbete med Mikaela Fulstad så sa hon att, för hon känner Petter. Och hon sa att Petter skulle jättegärna också vilja vara med. Och jag skillnad för havet. Ja. Eftersom att han själv har nära koppling till Koster. Och han själv bryr så mycket om havet. Och det marina. Så han ville också vara med. Och jag skillnad. Och då kom vi i kontakt. Och vi körde ett samarbete. Och vi sålde jättemånga. Vi lyckades med att få upp över 100 kilo plast från havet, vilket var jättekul. Alltså, ja, det är häftigt att. Men som sagt så är ju 1 kilo tillräckligt för att döda en val. Ja. 100 kilo kan verkligen göra stor skillnad. För 1 kilo, alltså 1 kilo är ju tillräckligt för att rädda väldigt många olika djur, marina djurliv. Så att, ja, det var verkligen ett jättekul samarbete. Ja, verkligen kul att Petter ville vara med och skapa ett rent hav. Ja, verkligen. Ska vi se. Vilket är det vanligaste skräpet? Mycket engångsartiklar. Väldigt mycket engångsartiklar. Det är nog nästan hälften av det vi hittar. Mycket plastpåsar, PET-flaskor, paketering. Sådana saker. Och i snitt så används det är hälften av all plast i haven som är just engångsplast. Och som i snitt används i 12 minuter. Men stannar i havet i flera årtionden. Och då stannar som ett hot för havets djurliv. Och såklart skräpar ner kusten. Och ser inget bra ut att ha på kusten. Nej, verkligen inte. Man kan säga att den största delen av skräpet är från människors lathet helt enkelt. Ja. Det är delvis en stor del av problemet. Så är det ju. Kollar man på globalt sett så kommer 90% av den plast i havet från länder i Sydostasien och Afrika där man inte har tillräckligt bra infrastruktur för att hantera skräpet. Ja. Det finns ingen bra sophantering som vi har här i Sverige. Nej, och därför så i miljonstäder där det bor många tiotals miljoner personer. Och de inte har platser att lämna skräpet. De stänger i floder. Eller I floder som sen rinner ut i havet. Så det är där 90% av det kommer från, eller plasten kommer till havet. Och sen hamnar det överallt. Och mycket hamnar där i Sverige. Ja, vi hittar 80% av det vi hittar på Bohuskusten kommer från andra länder än Sverige. Och förs hit med Östersjön och Golfströmmen som för hit skräp från hela världen. Så vi hittar från Estland, Lettland, Polen. Vi hittar från Finland, Danmark, England och Frankrike. Vi hittar från jättemånga olika länder hittar vi plast på västkusten. Men också utöver, när du frågar vad är den vanligaste skräpet? Mycket är, det finns faktiskt en hel del fiskeartiklar också. Nät, rep, stuvlar finns det mycket av. Handskar, liknande. Så det finns mycket sånt också. Från fiskindustrin. Vi pratade om var städer ni. Det är ju längst västkusten, men tar och omformulerar den frågan lite. Vad är planer på att utöka till andra sidan landet om man säger så? Ja, men självklart vill vi göra skillnad på inte bara på västkusten utan på fler delar av Sverige och världen. Anledningen att vi har fokuserat nu på Bohuskusten är för att det är just där som det finns mest plast. Det är där som man kan göra störst skillnad och där det finns störst behov av att ta bort plasten. Men vi har även varit någon gång på ostkusten och kollat hur det ser ut och gjort någon cleanup där. Vi hittade inte lika mycket då som vi hittade på västkusten. Men självklart om det finns, om vi får tips eller ser att det finns mycket vika på ostkusten också där det behöver städas så vill vi göra skillnad där också. Och sen så har vi ju långtidsplaner att växa internationellt sett och göra cleanups
inte bara i Sverige utan andra delar av världen. Mm. Som sagt så är det ju mycket värre i till exempel Sydostasien än vad det är här. Även om Bohuslän är en high impact area så finns det kanske 100 gånger mer plast i Sydostasien än och här. Ja, och eftersom att det skräpet som kommer från Sydostasien, eftersom att det även kommer till Sverige, så gör det ju skillnad även på en större skala över hela världen, även att plocka bort det i Sydostasien. Ja. Plast rör sig ju runt, det stannar inte i Sydostasien, det rör sig ju med havsströmmar runt hela världen. Ja. Så när man tar bort det där så gör man skillnad för havet över hela världen. Okej. Vi fick en fråga, arbetar ni ideellt? Oj, det är en jag och Michaela tar inte ut lön från det här. Så på så sätt så arbetar vi ideellt. Men vi är ju ett företag som använder överskottet för att utveckla företaget och för att kunna växa. Vi gör det här inte för att tjäna pengar själva, så kan vi säga. Men vi använder vinsten för att utveckla företaget, och vi har ett överskott på varje arman för att just kunna utveckla företaget. Och till exempel som vi har gjort nu, kunna anställa 2 stycken cleanup team och så. Rensar ni på botten med, eller är det bara vid stranden? Vi gör både och. Väldigt mycket gör vi vid stranden. För när man plockar själv vid stranden, då är det mycket effektivare. Man får bort mer plast. Och den plasten, den är ju sån att när tidvattnet går upp, eller när blåst kommer, eller blir storm, då kommer vattnet, då kommer all plasten åka tillbaka ner i havet. Så att eller en hel del av det. Eller en hel del av det. Så vi plockar mest kring vid vattnet, just för att det blir mer effektivt än att dyka ner. Men vi dyker också då och då. När vi hittar till exempel stora rep i vattnet, eller om vi hittar nät, eller om vi hittar liknande, så dyker vi också. Okay. Till exempel Smögenbryggan, en sån plats där det finns väldigt mycket på botten. På sådana ställen är det ju väldigt, där behöver man ju dyka för att få bort det. Så på sådana ställen har vi dykt också. Men som sagt, som Michaela säger, så är det mesta vi gör strandstädning, eftersom det är det vi har sett mest effektivt nu. Vi har också, men nu i november så har vi anställt en dykare i Clean Sea. Som har spenderat jättemycket tid att dyka. Och en tanke med det är att vi ska kunna arrangera fler dyk-cleanups för att kunna ta bort mer skräp på botten under 2021. Så det är någonting som vi kommer satsa på mer. Intressant. Hur många är ni i teamet idag? 6 personer. Jag och Michaela som vi har följt till. Och sen så har vi Johan och Daniela som är ett cleanup team. Och sen Albina och Ellen som är ett annat cleanup team. Så 6 personer totalt. Har ni någon åldersgräns för att få vara med? Nej, som sagt, alla som vill vara med får hjälpa till. Oavsett om man är 5 år gammal och vill stötta Clean Sea, eller om man är 117 år gammal. Det är bara kul, och vem som helst får hjälpa till. Och det är bara roligt att fler vill vara med och skapa ett rent hav. Vi ser ju historier från till exempel en kille som heter Loe nere i södra Sverige, som har sett oss på Instagram och blivit inspirerad att själv vilja gå ut och göra cleanups. Han är ute och gör cleanups nu, har varit en del i tidningen och så. Han var 6 år gammal tror jag när han började med det. Vilket är jättekul. Så alla åldrar, alla som vill vara med och göra skillnad, är såklart fantastiskt. Ja, det är faktiskt så just med sociala medier, det är det som är så fantastiskt. Det här är ett stickspår, men man kan säga mycket illa om sociala medier, men just hur man kan få spridning för en gott syfte, det ska man inte glömma. Ja, det är fantastiskt där. Vi har ju nu, vi jobbar ju som sagt mycket med Instagram och lägger upp nästan varje dag där. Och vi märker att det byggs som en community. Och det är många som berättar att de tycker att de verkligen gillar det här, det vi gör. Och känner sig inspirerade. Och många som själva börjar göra det också. Och bryr sig mycket mer om hur mycket plast de använder, vad de gör med plasten, och själva när de är ute tar upp skräp, eller till och med arrangerar egna cleanups. Så det är ju något fantastiskt att fler är med och gör skillnad, och att man märker det när man sprider ut på sociala nätverk, att det får som positiv effekt. Ja, verkligen. Har ni några råd till båtägaren?
Ja, självklart. Båtägare, vi hittar ju en hel del saker från båtägare. Och en del saker är ju sådana som är ganska självklara, att de ibland kan, det sker en olycka så hamnar det saker i vattnet. Vi hittar ju en hel del kepsar som vi kan tänka oss här från båtägare som de flyger av på. Det är ju sådana självklara saker som händer. Men att säkra sin båtutrustning ordentligt är ju väldigt viktigt. Det är ingen som vill tappa båtutrustning. Eller, ändrar hittar vi ibland till exempel. Till exempel sånt. Så att säkra det ordentligt så att det inte faller av. Det är ju både bra för, då har man ju kvar som båtägare, men också att det slipper skräpa ner kusten. Både miljövänligt och ekonomiskt. Precis. Och sen såklart att använda mindre plast när man kan använda mindre plast. Som sagt, hälften av den plast som finns i havet har använts i 12 minuter men stannar i havet i många årtionden. Så det är ju, kan man använda mindre och gå till andra alternativ istället, antingen återanvändbart eller gå över till papper eller så, så gör ju det mycket för att bidra till minskning av nedskräpning av havet. För vi är ju också ibland på platser där vi märker att det här skräpet, det kommer inte någon annanstans ifrån, det kommer väldigt tydligt ifrån Sverige. Så att tänka på själv på sitt eget man hanterar plast, engångsplast. Precis. Det var alla frågor. Ska säga det att jag tycker det är fantastiskt det ni gör. Verkligen. Kul. Inspirerande med människor som vill göra gott. Det är ett riktigt roligt projekt. Vi älskar det båda två. Ja. Och det är jättekul tycker vi. Har ni något mer ni vill säga till våra följare här på Polymarin? Ja, självklart. Var med och gör skillnad för havet. Använd mindre plast, återvinn. Ta upp skräp när ni hittar i naturen. Det gör stor skillnad. Bara en plastbit man kan få bort, det kanske inte gör skillnad globalt sett, men det kan rädda livet på en havssköldpadda eller säl eller något djur i havet. Så varje bit gör skillnad. Det är vanligt att havsdjur äter plast i tron om att det är mat. Det har en fin färg eller det har ett intressant utseende och de tror att det är mat då. Och så äter de det och då får de det i sig och då kan det skada dem ordentligt. Så varje bit kan ju skillnad. Och vill ni se mer om vad vi hittar och vårt projekt, så finns vi på Instagram om ni söker på Clean Sea eller vår hemsida på internet. Tack för att vi fick vara med. Ja, kul, Kristoffer. Ha det gott. Tack detsamma. Hej. Ha det bra. Hej. Hej då.